Ja, dags för tävlingssäsongen att dra igång. Jakob Källgren, tankar inför ligacupen som börjar nu. Spännande. Vi ser fram emot att komma igång med tävlingsmatcherna. Det såg man på killarna i helgen när vi hade genrepet mot Norrköping borta. Hur gick det, vi som inte var där? Berätta om den matchen. En tuff match. Två riktigt bra lag skulle jag vilja säga som ställningskrig under första halvlek där vi kvitterar precis innan paus. Så gör vi en bra andra halvlek och vinner med 4-1. Vad kan vi förvänta oss av BP:s U17-gäng anno 2018? Ett lag som är med och tävlar om vinna. Både ligacupen, SM här under säsongen och även Gota Tipsly Trophy där vi ska vara med och kampas i sommar. Det är ändå en tävlingstät säsong som har blivit. Det har tillkommit mycket tävlingsmatcher. Hur viktigt är det för spelarutvecklingen tycker du? Jätteviktigt. Det märker man när killarna på träningarna att det är redan nu. De vet om att de måste vara bäst på träningen för att spela och det märker man att tempot blir definitivt annorlunda. Det är ju ett nålsöga att ta sig vidare från den här gruppen. Det är 6 lag, en gruppsegrare går vidare till semifinal i Göteborg i slutet av mars. Kommer BP vara laget som kniper första platsen? Det är ju målet. Självklart, det är små marginaler. Som du säger, ett lag som går vidare. Men killarna tror jag är grymt sugna på det. Så att vi satsar på det i alla fall. Tack så mycket.